Törstig. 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 Lycklig. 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 Uppsättning. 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 Smutsig. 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 Byta. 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 Skicka. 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 Hund. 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 Fot. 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 Kök. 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 Arm. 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 Törstig. Törstig. Lycklig. Lycklig. Uppsättning. Uppsättning. Smutsig. Smutsig. Byta. Byta. Skicka. Skicka. Hund. Hund. Fot. Fot. Kök. Kök. Arm. Arm. Lektion. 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 Ful. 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 Yeah. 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 Dörr. Dörr. Dörr.
Dörr. Djur. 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 Hoppa. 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 Studie. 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 Tidigt. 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 Hög. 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 Får. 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 Lektion. Lektion. Ful. Ful. Ge. Ge. Dörr. Dörr. Djur. Djur. Hoppa. Hoppa. Studie. Studie. Tidigt. Tidigt. Hög. Hög. Får. Får. Se. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Familj. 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 Kläder. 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 Mycket. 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 Ledsen. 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 Tillsammans. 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 Kanske. Kanske.
Kanske. Kanske. Skrika. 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 Svart. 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 Se. Se. Koka upp. Koka upp. Familj. Familj. Kläder. Kläder. Mycket. Mycket. Ledsen. Ledsen. Tillsammans. Tillsammans. Kanske. Kanske. Skrika. Skrika. Svart. Svart. Hård. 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 Plocka. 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 Billig. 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 Leva. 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 Prata. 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 Röd. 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 Knä. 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 Kniv. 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 Färg. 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 Börja. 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 Hård. Hård. Plocka. Plocka. Billig.
Billig. Leva. Leva. Prata. Prata. Röd. Röd. Knä. Knä. Kniv. Kniv. Färg. Färg. Börja. Börja. Post. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Strumpor. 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 Häst. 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 Bakom. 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 Lejon. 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 Get. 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 Mellan. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Jobb. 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 Post. Post. Tvärs över. Tvärs över. Strumpor. Strumpor. Häst. Häst. Bakom. Bakom. Lejon. Lejon. Get. Get. Mellan. Mellan. Njut av. Njut av. Jobb. Jobb.
Mjölk. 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 Bra. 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 Aldrig. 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 Små. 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 Gammal. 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 Fram tills. Fram tills. Fram tills. Fram tills. Sova. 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 Rör. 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 Ljuv. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Mjölk. Mjölk. Bra. Bra. Aldrig. Aldrig. Små. Små. Gammal. Gammal. Fram tills. Fram tills. Sova. Sova. Rör. Rör. Ljuv. Ljuv. Ha på sig. Ha på sig. Ansikte. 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 Blomma. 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 Känsla. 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 Farfar. Farfar. Farfar.
Farfar. Fånga. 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 Hungrig. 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 Ung. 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 Byxor. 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 Vilja. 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 Baseball. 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 Ansikte. Ansikte. Blomma. Blomma. Känsla. Känsla. Farfar. Farfar. Fånga. Fånga. Hungrig. Hungrig. Ung. Ung. Byxor. Byxor. Vilja. Vilja. Baseball. Baseball. Kanin. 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 Av. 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 Potatis. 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 Förstå. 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 Öga. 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 Stark. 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 Väska. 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 Passera. Passera.
Passera. Passera. Värma. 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 Lång. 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 Kanin. Kanin. Av. Av. Potatis. Potatis. Förstå. Förstå. Öga. Öga. Stark. Stark. Väska. Väska. Passera. Passera. Värma. Värma. Lång. Lång. Långsam. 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 Prova. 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 Tand. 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 Bok. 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 Hitta. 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 Dansa. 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 Caps. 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 Komma. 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 Kjol. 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 Skratt. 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 Långsam. Långsam. Prova. Prova. Tand.
Stand. Bok. Bok. Hitta. Hitta. Dansa. Dansa. Caps. Caps. Komma. Komma. Kjol. Kjol. Skratt. Skratt. Höger. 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 Läkare. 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 Gråta. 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 Lära. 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 I. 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 Fläsk. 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 Växla. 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 Rena. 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 Delfin. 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 Borsta. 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 Höger. Höger. Läkare. Läkare. Gråta. Gråta. Lära. Lära. I. I. Fläsk. Fläsk. Växla. Växla. Rena. Rena. Delfin. Delfin. Borsta. Borsta.
Start. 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 Dryck. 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 Lim. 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 Hatt. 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 Sax. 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 Frukost. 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 Tacka. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Lyssna. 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 Volleyball. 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 Start. Start. Dryck. Dryck. Lim. Lim. Hatt. Hatt. Sax. Sax. Frukost. Frukost. Tacka. Tacka. Känna till. Känna till. Lyssna. Lyssna. Volleyboll. Volleyboll. Simma. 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 Tallrik. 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 Stol. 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 Växa. Växa. Växa.
växa, runda, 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 sjunga, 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 sjuksköterska, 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 låna, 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 punkt, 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 flytta, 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 simma, simma, tallrik, tallrik, stol, stol, växa, växa, runda, runda, sjunga, sjunga, sjuksköterska, sjuksköterska, låna, låna, punkt, punkt, flytta, flytta, sylt, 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 kyckling, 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 ha, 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 vem, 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 inbjudan, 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 träffa, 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 valp, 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 gris, gris,
Gris. Gris. Kropp. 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 Tillbaka. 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 Sylt. Sylt. Kyckling. Kyckling. Ha. Ha. Vem. Vem. Inbjudan. Inbjudan. Träffa. Träffa. Valp. Valp. Gris. Gris. Kropp. Kropp. Tillbaka. Tillbaka. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Hjälp. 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 Salt. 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 Middag. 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 Tå. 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 Näsa. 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 Socker. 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 Ner. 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 Molning. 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 Slips. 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 Använda sig av. Använda sig av. Hjälp. Hjälp. Salt.
salt middag middag tå tå näsa näsa socker socker ner ner molning molning slips slips läsa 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 sitta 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 bakåt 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 dröm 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 tun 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 cykel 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 ha kvar ha kvar ha kvar ha kvar efter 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 oroa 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 spela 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 läsa läsa sitta sitta bakåt bakåt dröm dröm tun tun cykel cykel ha kvar ha kvar efter efter oroa oroa spela spela
Räv. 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 Runt. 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 Vatten. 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 Sjuk. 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 Dyr. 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 Hata. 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 Stänga. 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 Tala. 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 Ursäkt. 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 Moster. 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 Räv. Räv. Runt. Runt. Vatten. Vatten. Sjuk. Sjuk. Dyr. Dyr. Hata. Hata. Stänga. Stänga. Tala. Tala. Ursäkt. Ursäkt. Moster. Moster. Tandläkare. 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 Alltid. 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 Godis. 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 Sur. Sur. Sur.
Sur. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Mus. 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 Penna. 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 Grön. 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 Mormor. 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 Leende. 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 Tandläkare. Tandläkare. Alltid. Alltid. Godis. Godis. Sur. Sur. Kolla på. Kolla på. Mus. Mus. Penna. Penna. Grön. Grön. Mormor. Mormor. Leende. Leende. Räkna. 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 Besök. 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 Kort. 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 Anka. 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 Bära. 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 Svår. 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 Fattig. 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 Arg. Arg.
Arg. Arg. När. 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 Peppar. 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 Räkna. Räkna. Besök. Besök. Kort. Kort. Anka. Anka. Bära. Bära. Svår. Svår. Fattig. Fattig. Arg. Arg. När. När. Peppar. Peppar. Blåsigt. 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 Ensam. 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 Lilla. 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 Gå. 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 Betala. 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 Studerande. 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 Flyga. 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 Stå. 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 Skön. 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 Köpa. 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 Blåsigt. Blåsigt. Ensam. Ensam. Lilla.
lila, gå, betala, studerande, flyga, stå, skön, köpa. Dotter. Äta. Gul. Linjal. Sluta. Följ. Kock. Göra. Igen. Kärlek. Dotter. Äta. Gul. Linjal. Sluta. Följ. Kock. Göra. Igen. Kärlek.
Hoppas. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Tärningar. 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 Tryck. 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 Mor. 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 Fisk. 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 Sväng. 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 Nötkött. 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 Jacka. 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 Björn. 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 Hoppas. Hoppas. Lära sig. Lära sig. Tärningar. Tärningar. Tryck. Tryck. Mor. Mor. Fisk. Fisk. Sväng. Sväng. Nötkött. Nötkött. Jacka. Jacka. Björn. Björn. Söt. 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 Klassrum. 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 Dra. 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 Baka. Baka. Baka.
baka ut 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 så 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 häftigt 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 ring upp ring upp ring upp ring upp grå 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 trevlig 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 sätt sätt klassrum klassrum dra dra baka baka ut ut så så häftigt häftigt ring upp ring upp grå grå trevlig trevlig anlända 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 fylla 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 klocka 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 tå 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 snabbt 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 förlåt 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 skaffa sig skaffa sig skaffa sig skaffa sig rik rik
Rik. Rik. Myra. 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 Go. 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 Anlända. Anlända. Fylla. Fylla. Klocka. Klocka. Tå. Tå. Snabbt. Snabbt. Förlåt. Förlåt. Skaffa sig. Skaffa sig. Rik. Rik. Myra. Myra. Gå. Gå. Smörgås. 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 Ben. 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 Bröd. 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 Fotboll. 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 Blå. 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 Ringa. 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 Stövlar. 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 Frånvarande. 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 Skjorta. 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 Bära. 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 Smörgås. Smörgås. Ben. Ben. Bröd.
Bröd. Fotboll. Fotboll. Blå. Blå. Ringa. Ringa. Stövlar. Stövlar. Frånvarande. Frånvarande. Skjorta. Skjorta. Bära. Bära. Tror. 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 Öppna. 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 Sälja. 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 Vegetabiliska. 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 Golv. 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 Brun. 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 Ganska. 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 Suddgummi. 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 Brorsan. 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 Väder. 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 Tror. Tror. Öppna. Öppna. Sälja. Sälja. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Golv. Golv. Brun. Brun. Ganska. Ganska. Suddgummi. Suddgummi. Brorsan. Brorsan. Väder. Väder.
Vår. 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 Blåsa. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Gruta. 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 Skriva. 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 Groda. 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 Döda. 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 Tvätta. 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 På. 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 Fråga. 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 Vår. Vår. Blåsa. Blåsa. Stanna kvar. Stanna kvar. Gruta. Gruta. Skriva. Skriva. Groda. Groda. Döda. Döda. Tvätta. Tvätta. På. På. Fråga. Fråga. Katt. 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 Säga. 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 Låg. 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 Mage. Mage. Mage.
Mage. Både. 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 Ägg. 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 Behöver. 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 Innan. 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 Närvarande. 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 Kontrollera. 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 Katt. Katt. Säga. Säga. Låg. Låg. Mage. Mage. Både. Både. Ägg. Ägg. Behöver. Behöver. Innan. Innan. Närvarande. Närvarande. Kontrollera. Kontrollera. Kall. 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 Dålig. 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 Mun. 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 Tumme. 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 Mat. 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 Polis. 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 Arbete. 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 Sätta. Sätta.
Sätta. Sätta. Ris. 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 Avsluta. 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 Kall. Kall. Dålig. Dålig. Mun. Mun. Tumme. Tumme. Mat. Mat. Polis. Polis. Arbete. Arbete. Sätta. Sätta. Ris. Ris. Avsluta. Avsluta. Bröst. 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 Farbror. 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 Axel. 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 Lärare. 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 Lätt. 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 Gaffel. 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 Svag. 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 Falla. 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 Skrivbord. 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 Hacka. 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 Bröst. Bröst. Farbror. Farbror. Axel.
Axel. Lärare. Lärare. Lätt. Lätt. Gaffel. Gaffel. Svag. Svag. Falla. Falla. Skrivbord. Skrivbord. Hacka. Hacka. Steka. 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 Nacke. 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 Stor. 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 Kör. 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 Dö. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Håll. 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 Känna. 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 Armbåge. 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 Elefant. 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 Steka. Steka. Nacke. Nacke. Stor. Stor. Kör. Kör. Dö. Dö. Ha sönder. Ha sönder. Håll. Håll. Känna. Känna. Armbåge. Armbåge. Elefant. Elefant.
snabb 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 öra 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 orm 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 nu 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 anteckningsbok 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 fröken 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 beröm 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 tycka om tycka om tycka om tycka om säker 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 varm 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 snabb snabb öra öra orm orm nu nu anteckningsbok anteckningsbok fröken fröken beröm beröm tycka om säker säker varm varm skära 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 tjock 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 vänta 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 torr torr torr
Torr. Bra. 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 Promenad. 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 Måla. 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 Springa. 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 Våt. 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 Resten. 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 Skära. Skära. Tjock. Tjock. Vänta. Vänta. Torr. Torr. Bra. Bra. Promenad. Promenad. Måla. Måla. Springa. Springa. Våt. Våt. Resten. Resten.